Chegou tu Arnold tu, Besam Grensverdet, vi Adar, Limes av X Adarver 5, när X närmar sig 4. Så är det 4 Adarver 5, så får vi 9. Då B, Limes av 4, så driver 2x. När x närmar sig 0. Så att vi har 4. Så driver 2 multiplicerar med 0. Multiplicerar med den, inte subtraktion. Så har vi 4. Detta C. Det har vi där. Limes av x upphöjt till 2 är därmed 3. När x närmar sig 0. Så har vi 0 upphöjt till 2 är därmed 3 är lika med 3. Sen har vi D då. Så har vi limes. Roten ur. Limes av roten ur är därmed 3. När x närmar sig 1. Så har vi roten ur. 1 plus 3. Och det är